Det här är en berättelse om en byggnad som på ett sätt sätter en punkt för Sverige som stormakt. Och det är den här kvinnan som ser till att rätt ska vara rätt. En skuld ska betalas. Så är det bara. Vem var Anna Wojnarowska? Kom igen, ska vi se. Kolla kartan här. Så en gång i tiden var ju det här jättestort. Det fanns ju liksom laggårdar, ekonomibyggnader, en jättestor trädgård, flyglar, allting och hundratals anställda där ute. Och idag känns det ju ganska öde, men då måste man tänka på att förr var ju vattenvägarna, det var ju som våra motorvägar är idag, så vi står i princip mitt i E4 skulle man kunna säga. Undrar om de där ute hade en aning om vad det var som skulle hända med deras slott. Vi är på väg till urgamla marker. Marker där makt varit koncentrerad i århundraden. Först som palats för de mäktiga biskoparna i Strängnäs under medeltiden och senare kungsgård. Men där allt skulle komma att ta slut med en envis kvinna som krävde sin rättmätiga del av en gigantisk skuld. Det här är Tynnelsö slott som ligger på Tynnelsö i Mälaren i närheten av Strängnäs. Här är slottet i all sin prakt, sträcker sig upp mot skyn som ett utropstecken. 1522 är det danskarna som har Tynnelsö i besittning. Gustav Vasa är fast besluten om att ändra på den saken, så han för fram sitt artilleri mot Tynnelsö. Efter hårt motstånd så kapitulerar danskarna. Tänk nu och så lyssna. Kanonsalver inifrån fastlandet. Här ute död, eld, skrik, ångest. På den svenska sidan triumf och seger. Här står alltså en av de stridigheter som leder fram till att vi faktiskt idag kan säga att vi bor i Sverige. Och en av de händelser som gör att vi kallar Gustav Vasa för nationalstaten Sveriges grundare. Och vad hade hänt om det nu inte blev så här då? Ja, det är en helt annan historia. Här är det Tynnelsö slott. Gustav Vasa lägger beslag på slottet. Och det sägs att han är så förtjust i just den här platsen att han låter sina barn tillbringa somrarna här ute. Som ett, vad ska vi säga, ett Vasa-kollo ungefär. För att förenkla det lite så är framtiden för Sverige lysande. Det förr bonniga och okultiverade landet i norr som alltid krigat med Danmark har nu gjort avtryck i den europeiska historien i det 30-åriga kriget och blivit en internationell spelare. Det är 1600-tal och Sverige är en hård, skoningslös och religiös stormakt. Staten styr med järnhand. Vad säger du? Ska vi gå in?
Det är svårt att ta in så många fötter som trampat i de här trapporna, så många tårar som fällts och så mycket skratt, så mycket kärlek och så mycket hat inom de här väggarna. Ett liv med mycket arbete och slit under många år. Liv som faktiskt inte skiljer sig så mycket från ditt och mitt. Så översätt nu din egen vardag och din moderna arbetsplats till de här korridorerna och rummen. Var sitter din chef? Vem är den där störiga kollegan och var jobbar hen som du är hemligt förälskad i? Men det är någonting som är märkligt. Visst ser det ut som att det saknas någonting här. Eldstaden är borta och likaså innertaket. Och här borta, här ser man en bit av den ursprungliga panelen som satt i varje dörr. Och det här är det enda stället som rester finns kvar utav den. Överallt, annars så är den borta. Någon har alltså sett till att plundra Tynnelsö slott. Karl den XII, den sista av de tre kungar som bär namnet Karl under Tynnelsös storhetsdagar. Han hade något otalt med vår mystiska kvinna. Och vad har det i sin tur att göra med Tynnelsö slott? Under min morbrors livstid och efter hans död kunde jag ej av den svenske kungen återfå mina utlånade 240 000 daler. Man avspisade mig med vänliga ord. Det här är Anna Wojnarowska. Hon var nära släkt med kosacken Ivan Mazepa som hjälpt och stridit på Sveriges och Karl den XII:s sida. Det gjorde han inte gratis och det innebar att det fanns en enorm skuld att inkassera. Och det är något som Anna Wojnarowska kommer att göra. Så här kan det ha låtit. Jag är rättmätig arvtagerska och ska ha det min släkt är lovad. 500 000 daler. Årligt underhåll på 4 000 daler. 4 tunnor guld. 1 fastighet i Stockholm samt Tynnelsö slott. Jag ämnar åka till Sverige, bo på Tynnelsö slott och kräva det som är mitt. När jag har fått det så kommer jag hem. Anna Wojnarowska. 1717. Det sammanlagda värdet är astronomiskt. Men inte nog med det. När hon flyttar hem igen efter att ha bott här ungefär 20 år så låter hon plocka ner och plundra stora delar av byggnaden. Det sägs till och med att hon sålde taket. Sen går förfallet fort. Tynnelsö nedmonteras och används bland annat som reservdelar till andra slott runt om i landet.
Och om vi nu ska förenkla historien igen så är det med Anna Wojnarowska som den storslagna berättelsen om Tynnelsö slott tar slut. Det blir inga fler magnifika avbildningar som ska visa på Sverige som en mäktig stormakt. Slottet kommer att brukas allt mindre under åren och till sist stå helt övergivet. Makten är sedan länge koncentrerad mer till Stockholm. Det man ändå fortsätter att vårda på Tynnelsö är de omgivande fruktträdgårdarna. Idag är Tynnelsö slott ett kulturarv som berättar din, min och vår historia. Men även Anna Wojnarowskas osannolika berättelse om en kvinna som kom till Sverige för att hämta det som var hennes och åkte hem med pengar, guld och delar av ett redan då uråldrigt slott i den svenska historien.